Hej och varmt välkommen till Sverige Live på TV Vision Sverige. Vi sänder live här igen från vårt nya studio här i Göteborg som vi är så glada för. Här med mig ikväll har jag två härliga gäster. Mike Boye som kommer att prata om sin bok Ingen lever för sig själv. Han kommer bara berätta om bön som pågick över 100 år. Under 1700-talet, och vi även kommer få veta lite som sker i Sverige just nu där det pågår faktiskt bön dag och natt under tiden att vi pratar. Sen kommer vi få in också Matilda Löv som är en härlig tjej som är ledare för en skola här, Skandinavien School of Missions. Och ni kommer bli så uppmuntrad av hennes trosvandring. Men innan vi börjar med våra gäster skulle jag vilja bara dela något från Guds ord till er. Jag är bara så tacksam för alla ni som tittar här ikväll och nu på en torsdag kväll 7. Ni kanske kommit hem från jobbet eller skolan, ni kanske är lite trötta. Och alla behöver vi uppmuntran, eller hur? Jag vet att jag behöver det i mitt liv. Och när jag tänkte på er ikväll, jag tänkte på just ni som skulle var här och titta. Då tänkte jag på de här bibelverserna från Romarbrevet 8:26. Så hjälper också anden oss i vår svaghet. Till vi vet inte vad vi bör be om. Men anden själv ber för oss med sucka utan ord. Och han som utforskar hjärtan vet vad anden menar, eftersom anden ber för de heliga så som Gud vill. Och varför jag tänkte på just de här bibelverserna. Vi kommer att prata mycket om bön och mission ikväll. Och jag vet inte, kanske några av er som tittar känner att jag vet inte alltid vad jag ska be. Kanske några av er står i en situation som känns så hopplös, så svår att du har slut med ord. Du vet inte längre vad du ska be eller göra. Kanske du tittar på omständigheter runt omkring dig, i ditt liv, de runt omkring eller även i Sverige, i världen. Och du undrar, hur ska jag be? Och då vill jag bara uppmuntra dig med Guds ord att när vi inte ber, när vi inte vet vad vi ska be, så hjälper anden oss i vår svaghet. Att den helig ande som bor i oss, vi som tror. Då kommer han och han ber genom oss med ord. Med sucka utan ord. Och jag vill uppmuntra dig att om du står i en situation just nu. Bara lämna allt till Gud. Lämna allt till Jesus. För han är med dig. Och just i din svaghet. Kanske just i din hopplöshet. Då vill han komma med sin kraft genom dig och be de bönen som du behöver. Jag tänker att det är just den anden som bor i oss, som samma anden som uppväckte Jesus från de döda. Då finns det kraft. Det finns kraft för den omständighet som du har. Om du låter den heliga ande komma till dig och uppmuntra dig, då vet jag att dina omständigheter kan förändras. Men visst är det svårt ibland att kapitulera inför Gud. Att ge upp och också även erkänna våra svagheter. I den värld som vi lever det är väldigt mycket att man ska visa på vad man kan göra. Hur stark man är, hur duktig man är. Men om vi tittar på Guds rike. Det verkar som han har ett helt annat sätt att tänka. Jag läser från andra Korintierbrevet 12:9. Min nåd är nog för dig, till kraften fullkomnas i svaghet. Och vi vet att det var de ord som Gud sa till Paulus när han var i en väldigt svår situation. Och han bara ville att Gud skulle ta bort svårighet och svaghet från honom. Och då svarade Gud honom, min nåd är nog för dig. Till kraften fullkomnas i svaghet. Jag vill uppmuntra dig som tittar ikväll. Att Gud är med dig mitt i din svaghet. Mitt i dina svårigheter. Och han vill komma med sin kraft. Med sin styrka. Med sin smörjelse. Och han vill förändra de omständigheter
för dig. Om vi kan bara vara villiga att kapitulera. Så med det vill jag uppmuntra er. Vi kommer lyssna till en låt nu. Och efter det kommer jag inbjuda Mike Boyer att vara med oss in i studien. Då får vi bli uppmuntrade. Särskilt kring det här med bön. Så lyssna till den här låten. Och då ses vi snart igen. Hej och välkommen tillbaka till Sverige Live här i Göteborg. Med mig i studien har jag Mike Boyer. Välkommen Mike. Tackar. Tackar. Så kul att ha dig här. Vi har känt varandra i många år. Ja. Men vi har aldrig suttit i en studie ihop. Så det här det känns tror jag kul. Inte. Nej. Så det är första gången för allt. Ja. Men Mike, vill du berätta lite om dig själv? Ja, 34 år, två härliga barn med 11 och 8 år, en fru, jobbar i en kyrka och studerar teologi. Det är jag. Det är Mike. Ja. Ja. Jag vet att det finns mycket mer till dig, men vi kommer få veta lite mer om det ikväll. Men jag vet, Mike, att du har också skrivit en bok. Ingen av oss lever för oss själva. Ja. Jag har läst den här boken två gånger, senast förra veckan. Yeah. Fantastisk bok. Varför skrev du den? Vad handlar den om, Mike? Ja, den tar sin ursprung i kyrkan som jag jobbar i, som i Sverige har ett litet otidsenligt namn. Evangeliska Brödraförsamlingen heter vi. Men har sin ursprung i en rörelse som kommer från en liten by som heter Härnot. Och ja, men det blev en väckelse på 1700-talet i Tyskland som letade sig till Sverige. Och vi är ett barn till det kan man säga. Och jag fick möjlighet att berätta vår berättelse. Ja, ja, och vi glömde säga i början att du är väldigt aktiv inom 24/7 bön här i Sverige. Vi kommer prata mer om det sen. Men det är därför det är väldigt kopplat just den här med boken. Är att de bad 100 år, var det minst 100 år, dag och natt? Det finns lite olika uppgifter på hur länge det är, men länge var det i alla fall. Ja. Så kan vi säga. Helt fantastiskt. Tror du att det kan funka i Sverige också? Ja, men det tror jag, absolut. Ja, ja, vi kommer få veta lite mer om det också. Men det pratas mycket, och du nämnde också härnötterna i boken. Det är ett ord som folk i kristen sammanhang kanske har hört, men inte riktigt vet vad det är. Vill du berätta lite, var kommer namnet från? Ja, det är ju då en liten by i Tyskland. Det bor ungefär 3000 människor där idag. Så det är fortfarande en ganska liten by. Men det var en väldigt rik greve som hörde talas om några religiösa flyktingar i Tjeckien. Dagens Tjeckien, det hette inte så då. Och så frågade de helt enkelt om de kunde få bo på hans gods. Och han ville egentligen inte detta, men han hade tagit ett löfte om att vara snäll mot människor. Och han kände sig liksom... Ja, men jag behöver leva upp till det här om jag ska vara ärlig mot det jag har sagt. Så han gav dem tillstånd att liksom bo på sin tomt. Och när de kom så gav de namnet Härnhut. På tyska så betyder det då Herrens hatt. Herrens hatt? Ja, eller Herrens beskydd. Alltså de bor under Herrens hatt, ja. Under Herrens beskydd. Ja. Men det finns också en dubbel mening i det. Det står också att stå på vakt för Herren kan det också kan betyda. Och det blir relevant några år senare. Men det tänkte man inte på när man bestämde namnet. Nej. Så de fick verkligen en profetisk namn. Och en man, en greve som hade ett stort gård. Yeah. Mycket pengar, lite av misstag. Så kan man säga, ja. Så att Gud kan göra saker som förändrar världen och använda människor som inte ens förstår riktigt. Eller? Ja, men ja. Vad de får vara med om. Jag tror att vi ska använda våra bästa intentioner och ansträngningar. Men ofta är det snarare av misstag de stora undrarna händer. Eller när vi inte är beredda. Ja, det kan vara uppmuntran för oss som är vanliga människor. Vi absolut. Tjäna Gud även utan att vi vet om det. Mm. Men jag tänker Mike, härnötterna blir väldigt kända
för just enhet, att jobba mycket för enhet. Men som jag har förstått så var det inte alltid i början. Du hade folk från många olika länder, flyktingar som kom från olika strömmar. Yeah. Men det hände någonting just vid ett visst datum. Yeah. Nu får jag kolla här, det var 30 augusti 1727. Precis. Vill du berätta vad som hände då? Ja, om man backar bandet till 1722, alltså 5 år tidigare, så anlände de första flyktingarna. Och under en femårsperiod så kommer det mer och mer människor. Och 5 år senare bor det omkring 300 människor i den här byn. Och majoriteten av de här var från samma kyrka som de här liksom religiösa flyktingarna som var förföljda i dagens Tjeckien. Men sen började det komma andra, kanske inte religiösa flyktingar, men människor runt om i Europa som kände att de inte passade in i sitt sammanhang. Mm. Så det var allt ifrån anabaptister, katoliker, lutheraner. Det här är en luthersk kyrka, men lutheraner som inte trivdes i sin kyrka. Och det blev en jätteblandning av människor, åsikter och ja. Sådär. Och tyvärr får vi ju säga så gjorde de precis som vi tenderar att göra i kyrkan. Att vi tenderar att dela in oss i olika läger. Och det som hade börjat väldigt, väldigt vackert blev snart någonting väldigt brustet. Med mycket kamp och nära vänner slutade prata med varandra för att de inte kom överens. Och det rådde totalt kaos i byn. Och den här greven då som hade gett tillåtelse för dem att bo på sin tomt. Han bodde inte där för det var hans sommarhus. Han hade talat om där, han bodde ungefär 10 mil bort. Och tyckte att så här kan vi inte ha det. Så han åkte dit och liksom satte lite regler för hur man skulle leva. Och kunde man inte leva upp till dem så fick man flytta. Och sakta men säkert, nu är vi någonstans 1726, början av 1727, så började man uppleva en förändring. Men det var fortfarande väldigt slitet. Men 13 augusti 1727, så det är det man kallar kyrkans födelsedag. Även om det tog ganska många år innan man började räkna det. Men det som hände var att man tyckte man hade kommit så långt på den här resan att liksom enas och försonas. Att man bestämde sig för att fira nattvard ihop. Vilket man inte hade kunnat göra på väldigt länge. Enhetens måltid. Och det som hände var helt enkelt att när de firade nattvard. Så kom Guds ande så starkt i den gudstjänsten. Så att, jag vet inte hur lång gudstjänst det är där du firar din gudstjänst. Men det började. Och ville inte riktigt sluta, så den pågick i 5 timmar, den här gudstjänsten. 5 timmar. 5 timmar, och de började be spontant, de började sjunga sånger. Och de började be om förlåtelse för saker de hade gjort mot varandra. Och Guds ande rörde vid dem. Och sen när de var färdiga så gick de liksom ut i kyrkan. Men så kände nej, vi är faktiskt inte färdiga. Så då fortsatte gudstjänsten. På kyrkoplan istället. Så totalt 9 timmar höll de på. Wow. Bad, sjung, bad med några i det hörnet. Sen gick några dit och började be där. Och bad om förlåtelse. Fick verkligen en känsla av enhet. Så att inom den här kyrkan så kallar man det för den hernhutiska pingsten. Wow. Så uppmuntrande att hur Gud kan, när den helige ande kommer, då kan han förvandla allt. Mm. Eller hur? Brustna människor som bråkar med varandra. Som kommer från olika platser. Så spännande. Mm. Mike, vi vill höra mer. Nu ska vi gå över till Kolsänta och höra Fredrik. Att ha en kristen tv-kanal, det är verkligen som att gå på vattnet. Min pappa berättade att han hade varit i Atlanta i USA. Och det här är ganska många år sedan. Och han hade paddlat i rafting ihop med en grupp. De var 2 båtar. Och i hans sin båt så var det en kvinna med. Medan i den andra båten så var det endast män. Och min pappa tänkte,
Jaha, då får vi ta safe då, för vi är en dam, vi måste vara artiga. Åkte de nedåt i vattnet där, i vattenstrykan. Och så säger guiden där, okej, guys, you have to make a choice. Ni måste välja. Vill ni ta the chicken way or the hero way? Alltså vill ni ta den lite fega vägen, safea vägen? Eller vill ni ta the hero, alltså hjältarnas väg? Och den andra båten med endast män, de tog the chicken way, den lite safea vägen. Medan min pappa säger till den här damen att Barbara, what do you want to do? Vad vill du göra, Barbara? I want to be a hero. Och de hakan bara rakt ner. Hero, okej, säger guiden och kör rakt ut i the hero way alltså. Och det som var, det här var OS-vägen, alltså rafting-delen i OS i Atlanta. Så de åkte ner. Min pappa, han var 55 plus, tror han var skräckslagen. Men han sa det efteråt, så är det att vara en kristen. Antingen är du chicken eller hero. Och jag måste få säga att de som har varit med och startat TV Vision Sverige, they are no chickens. De är inga fega. De safear inte. Utan de satsar på som hjältar. För vad är det som betyder något när sluträkningen kommer? Det är hur många har fått lov till att möta Jesus. Hur många har fått anledning till att höra om Jesus på svenska i Sverige. Det är det som är målet. Det är därför vi står och pratar om ekonomi. För att ni ska få vara med och bygga upp den här båten som ska gå på hjältarnas väg. Vi önskar inte att slänga in årorna och säga att vi klarar inte, det blir för tufft. Nej, vi önskar att stå på, fighta. Vi önskar att människor ska få möta Jesus. Vi önskar att Jesus ska bli proklamerat över hela Sverige. Det finns inget större namn än Jesus. Och vet du vad? När du blir med på det här, du blir med och stöder oss som partner i bön och bara som enkelgivare, då är du med och är en hjälte för att sprida namnet Jesus i Sverige. Och vi kan se en förändring ska ske. Stå med. Jag är här i studion med Mike Boye. Vi har precis hört dig berätta, Mike, om hur den här rörelsen, hur de bara kom samman, en grupp människor, Gud berörde dem och det bara kom 9 timmar gudstjänst pratade du om. Yeah. Där de grät och hade nattvard och enades och bad om förlåtelse. Men den här rörelsen var inte bara känd för enhet, den var också känd för bön, mission, gemenskap. Ville du berätta lite om det? Ja, det som hände var att ungefär 2 veckor efter den här 17-27, så bestämde sig 14 män för att liksom åta sig ett experiment. De tänkte så här, vi delar in dygnets alla timmar och så täcker vi det i bön. Och så börjar de. Och det tar inte särskilt lång tid förrän det är 24 män och 24 kvinnor som liksom delar upp dygnet i timslånga skift och så ber de runt. Och så fortsätter det här och snart är hela byn engagerad. Och det pågår, vi vet inte hur länge, men länge. Man brukar säga runt 100 år. Vissa säger upp till 125 år, andra säger lite mindre än 100 år. Och, ja. Men ändå, det pågick bön dag och natt från en by som var helt söndertrasigt med jättemycket oenhet. Yeah. Wow. Berätta mer. Ja, men det som är spännande är ju att när man ber så brukar ju, vi brukar säga kom helig ande och då brukar helig ande säga gå heligt folk. Ja. Och det var precis vad som hände att 5 år efter de började be så blev de första missionärerna utsända. Och det man ska veta då att mission var liksom inget hett. Det var ingenting man pratade om på den tiden. Utan det här var de första missionärerna som inte blev utsända av en statsmakt. Och det var vanliga enkla hantverkare
som bestämde sig för att åka till Västindien. Yeah. För att sprida evangeliet, främst bland slavar. Yeah. Inte för att sätta ner sin egen flagga. Det var liksom totalt ointressant. Man ville nå människor med evangeliet. Wow. Och som jag har förstått när jag läste boken, att det var inte så att de åkte dit och allt blev fantastiskt på en gång. Det var mycket, några fick faktiskt offra sitt liv, eller hur? Ja, men många, skulle säga de första åren, så var det fler som gick bort än vad det var som faktiskt överlevde och fick göra någonting. Och det har ju med andra typer av bakterier och sjukdomar och sådär. Men det var man beredd på redan från början. Man stod och sa hej då till sin familj när man reste och var medveten om att vi ser varandra aldrig igen. Nej. Men man hade en sån hunger av att få berätta om evangeliet, om Jesus för andra, ja, utifrån det man hade upplevt. Ja, och då tänker jag att det är vilket passande titel. Ingen av oss leva för oss själva. Mm. För där var de verkligen ett exempel av det. Det de tänkte inte bara på sig själva, eller hur? Det får man säga. Det är ganska utmanande. Ja. Jag vill inte ta någon cred för boken så, utan det är ju deras berättelse. Men det har varit väldigt roligt att få belysa det modet, ja, och det, men den hängivenheten. Det är svårt att inte bli berörd och utmanad av det, tycker jag. Ja. När jag läste boken då var det också, det var en man som hade väldigt stor betydelse i England som fick ett möte med hernhuttarna på en båt. Vill du berätta lite om? Ja, men den kanske lite mer kända John Wesley, ja, grundarna till metodismen. Han har två väldigt viktiga möten med hernhuttarna. Först på vägen till Amerika så träffar han några hernhutare på båten när han åker dit. Och det går ganska mycket sjö på havet och de är liksom inte helt säkra på om båten kommer, om den kommer kapsejsa eller inte sådär. Men det sitter en liten grupp människor och sjunger helt lugnt och stilla lovsånger till Gud. Medan alla andra springer runt och liksom, vad ska vi göra? Vad kan vi göra för att rädda oss? Ja. Men där sitter de helt lugnt, obekymrade över vad som händer runt omkring dem. Och han blir väldigt berörd, ja, av detta. Han förstår liksom inte, okej, vad är det de har som inte jag har? Och sen så spenderar han tid i Amerika och man får säga, åker tillbaka till England lite grann som en misslyckad missionär, kommer tillbaka till England. Men får kontakt med den här hernhutiska rörelsen i England igen. Och i en gemenskap som senare kommer att bli den första hernhutiska kyrkan i England. Så får han sitt ganska kända 8:45 på kvällen ögonblick. Där han möter Gud och säger att hans hjärta blev strangely warmed, alltså konstigt värmt. Han kände någonting. Svårt att översätta. Ja, svårt att säga på svenska, men han blev berörd av Gud på ett sätt som man inte kunde förklara. Och hade mycket kontakt med hernhutarna under den liksom, tidiga delen av sin verksamhet. Ja. Ja, men man förstår att det finns verkligen ett arv bland hernhutarna som ändå påverkade och påverka än idag, skulle man kunna säga. Att både att de gick ut, var en av de första som sände ut många missionärer. Men även här hör vi att John Wesley och sen vi vet allt som hände i England efteråt. Mm. Vilken påverkan. Men jag är så otroligt glad att du skrev den här boken. Och för att jag tycker att vi behöver lyfta det här. Det är en skatt som har varit gömd. Mm. Ja, intressant att du säger det, för det är en biskop på 1600-talet som kommer från den här ursprungskyrkan, de religiösa flyktingarna. Han flyr 100 år innan ungefär, och det han ber, precis när han har passerat gränsen in till dagens Polen, så vänder han sig om och ber att de ska bevara ett par gömda frön som kan få växa upp och liksom komma till liv igen.
Och det ser vi ju att det händer ungefär 100 år senare när de kommer till Tyskland och får religiös asyl. Och vi tror ju och hoppas att det här kan hända igen. Att historien är ju inte ett museum, utan Nej. Det är ju någonting att få tag i. Att har Gud gjort det här en gång så tror vi att han kan göra det igen. Och det är ju därför jag har skrivit den här boken. Inte för att säga vad Gud en gång har gjort, utan Nej. För att väcka ett intresse i människor. Kan Gud göra det här igen? Precis. Mm. Och jag vet att jag blir så otroligt berörd när jag läste boken. För det var just det att jag kände när jag läste den. Att det var en sån smörjelse över det. Att man kände att när man, Gud har gjort någonting en gång förut. Men det kan ske igen idag. Att det är möjligt att Gud kan väcka sitt folk i enhet. Och kalla sitt folk till bön och sända ut oss igen. Mm. Jag blir så otroligt uppmuntrad. Mm. Men Mike, om man skulle vilja köpa den här boken, ja. Vad kan man göra det? Antingen går man in på Sjöbergs förlag på deras hemsida. Där kan man köpa den. Eller så googlar man sig fram till Evangeliska Brödraförsamlingen i Göteborg. Så finns det kontaktuppgifter till oss där, så kan man köpa den av oss. Också, så att den finns även på andra ställen, men billigast är den hos oss i Göteborg, men sen Sjöbergs förlag. Ja. Så fantastiskt. Mm. Och vi kommer även gå över till hur det som hände i historien påverkar dig idag i Göteborg, Sverige. Det känns så otroligt spännande att det som har hänt förut, det är samma helige ande. Absolut. Eller hur? Men jag är lite nyfiken. Varför blev det 14 män i början? Det vet jag inte. Man var ju indelade. Så de hade ju ett system som gjorde så att singelkillarna bodde för sig. Och singelkvinnorna bodde för sig. Och gifta liksom familjer bodde tillsammans. Och på så vis så lyckades de få bort... Alltså, utsikterna för en kvinna på den tiden var att gifta sig eller leva fattig. Men genom att de här kvinnorna gick ihop och bodde tillsammans så fick de plötsligt möjlighet att ha en utbildning, ha ett yrke och bestämma själva när de skulle gifta sig, om de skulle gifta sig. Vilket gjorde att de blev en väldigt, ska man säga, en tidig kraft för att skapa jämlikhet mellan män och kvinnor på ett väldigt sunt sätt, skulle jag säga. Och de prästveg sin första kvinna officiellt 1758. Wow. För att sätta det i paritet så är det 200 år före Svenska kyrkan. Wow. Alltså officiellt, inofficiellt så vet vi att det har hänt någon gång på 1730-talet. Mm. Så de var helt enkelt en väldigt radikal grupp. Det får man säga. Ja. Så vi kommer få gå in nu lite mer i nutiden väldigt snart. Och få höra mer om vad du håller på med här i Göteborg och i Sverige. Det känns väldigt spännande. Men nu ska vi få lyssna till en lovsång. Och sen kommer vi tillbaka och höra mer från Mike snart. Välkommen tillbaka. Jag har med mig i studion Mike Boye. Vi sitter här och vi har pratat om historien, helt enkelt, om din bok som pratat om hänhuttarna. Men jag tänker att om vi hoppar framåt till 2019. Och du berättade lite, du är en del av 24-7 bön, 24-7 prayer. Yeah. Det är kanske några som har hört talas om det, det är kanske några som inte alls vet vad det är. Vill du berätta lite? Jag har hört också att de firar just sin 20-årsjubileum förra veckan. Vad är det för rörelse och vad har den till koppling till det vi har precis pratat om? Ja, 99 så började några människor i ett garage eller lagerlokal, någon slags hybrid däremellan, att göra ett experiment och be i 3 månader. Och sen har det pågått sen dess. Och ur det så, man har egentligen bara tänkt att be i 3 månader. Ur det så växer 24-7 prayer, eller 24-7 som vi säger här i Sverige, fram och blir en rörelse. Och för några år sedan så visste inte jag
att det var en organisation eller en rörelse, utan jag trodde det bara var ett begrepp för en bönevecka. Det hade jag liksom hört. Ja, men vi ska ha en 24-7-vecka, men att det fanns någonting bakom hade jag ingen aning om. Mm. Genom böcker och andra saker så fick jag veta att det faktiskt fanns en rörelse. Men vad jag inte visste var att de var så intresserade av det som hände i Härnhot. Mm. Och ungefär samtidigt som mitt intresse för Härnhot växte och blev större och jag började sätta mig in mer i vad det var, så kom 24/7 in i mitt liv. Och det blev liksom Guds sätt för att säga, men här kan du, det här är de som lever ut det här bäst idag. Mm. För att säga att min egen kyrka lever ut mycket utav det också. Men vissa saker har liksom tappats på vägen tyvärr. Mm. Men allt eftersom den här rörelsen 24/7 växer och blir större, så ser de behovet av att titta bakåt mer och mer. Och inspirationen till det här 3 månader långa bönemötet var utifrån att en av grundarna till det här, som heter Pete Gregg, han hade varit i Härnhot och hört talas om 100 år av bön och sådär. Så tänkte jag, om de kunde be i 100 år, då måste vi kunna be i 3 månader. Ja. Och 20 år liksom går vidare och nu pågår bönen nonstop sen dess. Det man kanske inte vet om dem är att till skillnad från vissa andra ställen så är man väldigt, tänker man att ja, men vi ska be på en specifik plats och vi ska be där dag ut, dag in, och det är jättebra, men det som är lite speciellt med 24/7 är att de tänker att ja, men vi tar en bönevecka och sen så går stafettpinnen vidare. Mm. Och så ger man fler möjligheten att ta del av det här. Mm. Men det som har hänt är att det har vuxit upp fler permanenta bönerum. Så att nu finns det flera ställen som liksom ber dygnet runt och sådär. Och det finns många ställen där det bes regelbundet men inte liksom dygnet runt hela tiden. Men kort uttryckt så handlar det om att man ber 24 timmar varje dygn i 7 dagar och därmed en vecka. Ja, så det låter lite som en röd tråd där, att människor som lite av misstag också startade en rörelse. Absolut. De skulle bara försöka be i några månader, se om det funkar. Och sen har det vuxit, som jag har förstått, att det är i flera länder. Hur många länder är det att man har de här bönehusen? Jag har inte koll exakt, men det jag vet är att över hälften av alla länder har haft en sån här bönevecka. Ja. Och de har en bönekurs som har laddats ner. Den finns, den är gratis, finns online, och den har laddats ner 90% av alla länder jorden runt. Wow, helt fantastiskt. Mm. Men du har hållit på ganska mycket i Göteborg att bedriva böneveckor, 24/7 böneveckor. Ja. Vill du berätta lite, för att människor kan höra 24/7 böneveckor. De kanske kan känna bara, oj, det låter som väldigt mycket, väldigt svårt. Och varför ska man komma till en plats och be, även be på nätterna? Mm. Det är en sak. Berätta lite, hur har det börjat i Göteborg? Hur ser en bönevecka ut? Hur gör man? Ja, men det går att göra på en mängd olika sätt. Men det börjar med att man har ett rum som man har tillgång till i en vecka dygnet runt. Så man får inte bara be hemma då? Det kan man välja att göra, men vi gör en poäng av att det är ett rum. Och jag kommer berätta lite varför om en stund. Men man avskiljer en plats för bön. Och så gör man upp ett schema. Man kan gå in på hemsidan 247prayer.com och så finns det ett formulär och så finns det en jättefin kalender och så får man en länk som man kan dela ut. Man kan skriva ut papper och ja, men det är inte det viktiga. Mm. Men man delar in dygnen i timmar och så turas man åt för att fylla det. Så att det är inte som så att en person ber i en vecka, utan man är några stycken. Och i Göteborg så har vi gjort det här. Rytmen har varit ungefär 2 böneveckor per år.
Och då har det varit från ganska många olika kyrkor. Mm. Och det har legat någonstans mellan 70 och upp till 150 personer har det varit som mest på en vecka. Wow. Så det är stor spridning vad gäller samfund, vad gäller uttryckssätt, vad gäller ålder. Mm. Jag vet att något år så hade vi en 2-åring i bönerummet och samma år hade vi en 89-åring samma vecka. Och man inreder det här rummet på ett sätt som gör att det lockar till bön. För jag tror alla kan känna att bön kan vara svårt ibland. Vi skapar olika stationer som ska hjälpa människor att be. Mm. Och i det rummet så finns det möjlighet att möta Gud på sätt som man kanske själv inte hade tänkt sig. Nej. För det är någon annan som har ställt i ordning rummet. Och det gör att nya sätt, man kommer att tänka på nya sätt och nya idéer väcks och sådär. Och anledningen till att ett rum är viktigt, tänker jag, är två anledningar. Det ena är att vi ser i Bibeln, på hur många ställen som helst, att Gud fyller en plats. Vi tror att Gud kan fylla människor, men vi ser också att Gud kan fylla en plats. Mm. Och där människor söker Gud, där vill Gud vara. Så att jag kan gå in i det rummet och gå in i en bön. Mm. Istället för att sätta mig och försöka jobba upp en bön själv. Utan den är redan igång. Och det gör skillnad. Det andra jag vill säga är att Bibeln är också full av tillfällen där Guds folk gör olika pilgrimsresor. Ja. Jag tror att det händer någonting när vi avsätter tid för att ta oss till en plats. Jag tror jättemycket på att be hemma i sin egen soffa, i sin säng, till och med på toaletten eller liksom var man än befinner sig. Men det där med att avsätta tid och bege sig till en plats, även om det är en halvtimme med buss eller om det är 5 minuter från sin arbetsplats eller vad det är. Så det händer någonting med vår koncentration, med vår inställning. Så det skulle jag säga är anledningen till att en plats är viktig. Och anledningen till varför det är bra att be på nätterna. Väldigt enkelt. Vi ser många, många tillfällen att Jesus ber på nätterna. Ja, precis. Han var oftast uppe och drog sig undan. Ja, och är det någonting liksom vi kan lära oss, så är det ju att följa Jesu eget exempel. Och var det viktigt för honom, då tänker jag att då måste det vara viktigt för oss också. Amen. Och många gånger hör vi människor som kommer ut och säger, jag var lite orolig för att be 2 timmar på natten och sådär. Men det var den bästa tiden jag haft. Det är liksom många som säger att den bästa bönetiden är på natten. Och det tror jag inte är utifrån någon fariseisk, liksom att nu ska vi kämpa fram Gud lite extra här, utan det är, men Gud ser att det här är en som vill avsätta tid med mig, och det vill jag vill ära det och jag vill möta det. Så uppmuntrande att höra här i Göteborg, det har pågått böneveckor. Vi kommer lyssna till en klipp av Pete Gregg som faktiskt var grundare till 24/7 prayer. Mm. Vi kommer att lyssna till den här klippet nu som heter Why Pray. Den är på engelska, men det finns bilder. Jag tror att ni kommer att förstå. Det är en liten uppmuntra pepp. Att liksom, varför ska vi be? För att vi vill lära känna Gud. Så lyssna till det här och sen ska vi komma tillbaka och lyssna mer till Mike. Have you ever wondered why so many people pray? Well, Albert Einstein said that there's really only 2 ways to live, as if nothing's a miracle or as if everything's a miracle. Either life's a fluke and we're just a bunch of highly evolved animals on a big rock lost in space, or there's a creator behind creation, a God behind goodness. And if so, then connecting with him in prayer is pretty much the most mind-blowing thing you can do. Archaeologists keep digging stuff up that shows we've always prayed. People of many faiths pray daily. Even atheists admit to praying sometimes. Real prayer is a two-way conversation with the living God who loves and listens to the things we say. Jesus said, "Ask anything in my name, and it'll be done." We have a chance to ask for peace, healing, help, or
whatever we need. Life matters, you matter, your choices, thoughts, prayers, and actions echo in eternity. But in case you hadn't noticed, God is pretty much invisible and not always easy to hear. There are distractions, disappointments, and questions that we all share. That's why 24/7 prayer does stuff to help thousands of people in hundreds of places connect with God in new ways. People are learning to pray by just praying. Why don't you take on the challenge of a 24/7 prayer room? Just gather your friends, find a place, pick a week, get creative in the space, and fill every hour of the week with a chain of prayer. Prayer vigils like these have been changing lives for 2,000 years, and today millions are discovering that God's real, life's a miracle, and the most powerful thing you can ever do is to pray. Fantastiskt, det avslutade med "The most powerful thing is to pray". På svenska, det mäktigaste sak vi kan göra är att be. Och när vi sitter här och lyssnar till Mike, jag tror att det är en av de saker som kommer fram, hur mäktigt det är att komma samman och be. Och du, Mike, verkligen har skapat platser, både genom din bok som du har skrivit från historien, men också du lever det här i praktiken i Göteborg. Men Mike, jag vet någonting om dig, att det här med böneveckor och dag-nattbönet, det är inte bara någonting som har pågått i Göteborg. Det faktiskt pågår just nu dag-nattbön runt om i Sverige. Det heter Sverige 365. Mm. Och jag vet att du är en av huvudarrangörerna av det. Berätta, Mike. Ja, men personligen har det varit en dröm som jag har burit, jag vet inte hur länge, om att få se det här hända. Mm. Jag ser mig själv inte som en person som är någon jättebedjare. Men om jag har förstått någonting så är det vikten av bön. Och att skapa utrymme för bön. Mm. Och det är jag beredd att lägga mycket tid och energi på. Och vi var några personer som kom samman vid ett tillfälle och sa, men varför skulle vi inte kunna göra det nu? Mm. Nu är nog rätt tid. Och så började vi fråga Gud, men Gud, varför inte? Och ja, tyckte vi att Gud sa, det passar ganska bra. Ja. Han tyckte det. Ja, han tyckte det. Att det passar bra att be dag och natt till honom som har skapat oss och älskar oss. Precis. Wow, så vi fortsatte och bejakade det och började prata med fler och märkte att ja, men det var fler som hade en längtan. Så att vi startade ett namn, kan man säga, Sverige 365. Det är ingen organisation, det finns egentligen ingenting som heter det. Det är bara ett samlingsnamn för det här bönen som pågår runt om i Sverige. Och det fungerar som så att vi använder 24-7-modellen. Att man tar en vecka. Första veckan började 1 september i år. Första veckan var i Göteborg. Sen gick det vidare till några andra i Örebro. Och så har det hållit på så. Så som ett bönestafett? Som en bönestafett. Landet, så varje söndag klockan 5 så går det från en plats till en annan i landet. Wow. Mm. Så spännande. Och hur länge har det pågått nu? Om det var september, då är vi inne. Oktober, november. Ja, 2 månader. 2 månader. Lite drygt. Tänk att det har bara pågått och hur ni tänker fortsätta då till... Jajamän, det är 14 veckor som är lediga så här långt. Ja. Så att det finns fortfarande tid att skriva upp sig på lediga veckor, men man får börja skynda sig för att de försvinner regelbundet. Så vad blir det, 38 veckor är redan uppbokade. Ja. Och jag vet att ni har flera samarbetspartner och... Ja. Vision Sverige är faktiskt en av samarbetspartnerna. Vi tror verkligen på detta. Vi tror på bön. Vi tror på Sverige. Vi tror att det är Sveriges tid. Att Gud vill komma med väckelse. Men vi vet att det alltid ska börja med bön. Att vi kommer inför Gud. Så om man vill vara en del av det här. Om det finns några veckor
kvar. Hur gör man? Hur får man information? Men vi har en hemsida. Och det är www.sverige365.nu. Mm. Det går också att googla Sverige 365 så kommer det fram. Och där finns information. Det som kan vara bra att veta om man jättegärna vill delta men inte finns ett sammanhang som kan ta en hel vecka. Så samarbetar vi med Sverigebönen 24/7 som är en del av Sverigebönen. Och då har de en sista veckan i varje månad har de som man kan be där man är. Där man inte avskiljer ett rum. Just för att göra det möjligt för människor att delta. Även om man inte finns i ett sammanhang. Så fantastiskt. Så då får man faktiskt göra ett litet undantag att man får be hemifrån. Ja. Eller där man är. Men det tycker jag är underbart. För då kan vem som helst också koppla in i detta. Mm. Vad tror du, Mike, kommer hända från det här? Vad var hjärtat som Gud talade den heliga ande när ni skulle sätta igång det här? Ja, men grunden för allting är att mötas inför Gud. Mm. Att få vara inför honom som ett barn. Gud är far och vi är hans barn. Mm. Och om det ska kunna hända någonting i det här landet, vilket jag tror att det kan, så är två saker väldigt viktiga. Det ena är att vi går fram inför Gud och umgås med honom. Mm. Blir förvandlade av honom. Inte utifrån att det är någonting fel på oss. Utan för att vi kan bli så väldigt mycket bättre. Mm. För Gud vill det bästa för oss. Och det är klart att en sån förvandling, det märks ute i Sverige. Mm. När människor börjar bli så vackra som Gud är. Det går inte att liksom missa. Och det andra är att när vi vänder oss inför Gud tillsammans är att det skapar en enhet. Mm. Och det står i Johannes evangeliet att Jesus säger själv, Jesus ber själv, jag ber att ni alla ska bli ett. Mm. Och det är också det bibelord som hela den här satsningen liksom handlar om. Att vi ber att vi ska bli ett. Mm. Och vi vet vad som hände i Härnot när det hände. Och det finns många andra exempel i kyrkohistorien. Men läser man bara vidare lite grann så står det också senare för att världen ska tro. Och det är det vi tror, att när vi vänder oss till Gud, får bli formade av honom, enhet skapas, så kommer Sverige att börja tro. Wow. Så just nu går det ut en inbjudan från Fadern själv, från vår Gud, till sitt folk att komma in i bönrum runt om i landet och söka honom i all enkelhet i bönrum. Så fantastiskt. Men jag tänker, det kanske finns några människor som hör detta och tänker, ja, men det låter fantastiskt sånt, men jag vet inte hur man ber. Det låter nästan lite prestationsfylld eller jobbigt för dem. Mm. Är det något du skulle vilja säga till dem? Men jag träffar ofta människor som liksom medger att de tycker det är svårt att be. Mm. Och det man kan säga är, det finns ingen som säger det här först, men när jag pressar dem lite grann så säger nästan alla samma sak till slut. Och det är att de tycker det är tråkigt att be. Tråkigt att be. Tråkigt. Det finns ju ingen som vill erkänna att det är tråkigt att be. Men det är bra, vi säger det live nu, att det finns människor i Sverige som tror att det är tråkigt att be. Det är bra att lyfta det. Jag kan erkänna och säga att jag tycker det är jättetråkigt att be ibland. Men det som är att när vi tycker det är tråkigt att be, så är min övertygelse att då försöker vi be som någon annan ber. Och det funkar aldrig. Utan Gud har skapat dig precis som du är utifrån från det han liksom vill. Och det är så han vill umgås med dig. Mm. Försök hitta någonting som du tycker är roligt. Yeah. Och bjud in Gud i det. Och låt bönen växa från det. För att om du har tråkigt med Gud, det kommer bli en jättedålig bild av vem Gud är. Gud är fantastisk. Han är rolig. Han har humor. Han vill att vi ska leva goda liv. Ja. Underbart, Mike. Mm. Alltså, man blir så uppmuntrad. Jag känner mig peppad att läsa boken en gång till. Nu bara det här att Gud kallar sitt folk in i bönerum.
Och han vill möta oss där. Mm. Han vill inte att det ska vara trögt och tråkigt. Ibland är det kamp, eller hur? Bön. Absolut. Det finns den där delen och dimensionen av både vårt eget kött som inte alltid vill. Men också det är kamp. För vi vet att bön förvandlar. Mm. Men Mike, jag är så otroligt tacksam att du har varit med mig i programmet. Du kommer komma in lite senare tillsammans med Matilda. Mm. Och be för folk. Tack Mike att du har varit här. Otroligt uppmuntrande, och jag vet att många har blivit uppmuntrade. Och jag tänker för ni som tittar, som också har lyssnat och känt att ja, men det är svårt eller till och med tråkigt att be. Jag hoppas att ni verkligen tar till er det som Mike säger, att skapa en plats som är rolig. Komma in för Gud och veta att han vill möta dig. Nu ska vi lyssna till en sång, och då kommer Matilda Löv in i studion med mig. Och varmt välkommen tillbaka till studion. Och med mig nu, vi har en annan gäst, Matilda Löv. Mm. Hej Matilda, välkommen. Så kul att få ha dig med mig i studion. Vi har lyssnat till Mike, jag vet att du känner honom också. Men nu är du här. Och jag vet att du är ledare för School of Scandinavian, eller Scandinavian School of Missions. Mm. Och det också pågår just nu i Göteborg. Mm. Kan du berätta lite för mig? Berätta gärna lite om den skolan. Mm. Tror du att du får här, ja. Amanda? Ja, det är en 12-veckors träningsskola som är ganska nystartad det andra året. Okay. Nu. Så det är mycket fokus på Guds närvaro, tid i tillbedjan. Att lära känna Gud. Ja. Så vi har många internationella talare. Jag har varit några år med Iris Ministries i Pemba. Wow. Och fått mycket kopplingar via de åren. Så har bjudit in många av de talarna till Sverige. Så att ja, en praktisk lärjungaskola kan man säga. Wow. Mm. Ja, och jag råkar känna några som går i den skolan, så jag vet att den är helt fantastisk. Jag har träffat dem och sett hur det bara lyser av dem, att de får uppleva Guds närvaro och få grundad också i Bibeln, i tro och få fantastiska vittnesbörd. Så att vi kommer få höra lite mer om det sen. Men Matilda, när jag träffar dig, då ser jag verkligen någon som lever i djup överlåtelse till Gud, en troskvinna, verkligen en troshjälte skulle jag nästan vilja säga när jag har hört lite. Men var det alltid så för dig, även som barn? Det har ju vuxit fram. Jag tror att Herren, han har ju oss på en resa. Och han tar ju oss. Han vet ju hur han ska lära oss och växa oss. Jag brukar säga det att he's stretching me. Yeah. And next time we can stretch me more. Och det är det ofta han gör, tror jag. Att han tar det som små stegen. Amen. Och sen vill upptäcka att wow, jag kan lita på dig Gud. Yeah. Då blir det lättare att lita på honom nästa gång. Yeah. Och för större saker. Yeah. Så har det ju verkligen varit. Yeah. Och det är ju fortfarande i. En vandring av tro. Ja, visst är det en vandring med Gud. Ja. När vi just tror att vi har lärt känna honom, då kommer det något mer. Men nu du sitter här och du bara strålar Jesus. Mm. Men jag vet när vi har pratat att när det var tonåring, du gick igenom någonting, att det var som en vändpunkt. Ville du dela lite? Hur var det för dig att vara tonåring? Vi kanske har några tonåring som tittar. Nej, men det var en ganska tuff period. Jag hade som barn hade ändå erfarit Gud. Jag minns inte, det är svårt att komma ihåg det nu, men du vet, min mamma kan berätta hur jag fick ändå se Gud göra mirakler. Bara som liten, och kan ha varit 3 år, kanske 4, någonstans där. Men sen som tonåring så var det en tuff, jättetuff period. Så jag hade inte gjort det här, inte sagt ja fullt ut till Jesus, men hade ändå lärt känna honom. Som barn. Och sen när jag var tonåring så var det en tuff period för min familj. Och jag hade jättehöga krav på mig själv. Ville läsa till läkare. Så det här var gymnasietiden. Och
pluggade jättemycket och utvecklade ätstörningar, så jag var jättesjuk. Mm. Så det var en jättetuff period. Mm. Men sen vände allt. Ja. När jag mötte Jesus. Vad hände? Du mötte honom. Jag tror att den guden och den Jesus som jag hade mött som liten flicka. Men inte hade, alltså det alla vi har, det handlar ju om ett val. Att säga sitt ja till Jesus. Och att he's pursuing us. Alltså han går ju efter våra liv. Ja. Amen. Hela, det kan man ju se när man ser tillbaka på sitt liv. Så att det kan jag se när jag tittar tillbaka på mitt liv. Hur han gjorde det tidigt. Men det var först när jag var i tonårsperioden. När det var riktigt tufft. Som jag själv verkligen valde att säga ja och att ta emot hans kärlek. Han hade ju sprungit efter mig länge. Yeah. Men min mamma började gå till en församling, en jättefin församling. Mm. Levande och full av Guds kärlek verkligen. Och där då var det som att jag mötte, att jag förstod att det här är verkligen på riktigt. Jag minns, jag bara stod och jag hade längtat efter det. Jag hade ju ändå mött Gud som liten och många år sökte som tonåring och längtade efter mer. Men var så mycket annat och blev så fast i ätstörningar. Sån otroligt mörk tid. Mm. Men längtade ju ändå efter Gud. Och där i den kyrkan så det var ju verkligen som att poletten trillade ner. Alltså jag förstod ju Guds kärlek. Jag förstod att han var en god pappa. Ja. Att Jesus älskade mig och det vände ju alltså så upp och ner på hela mitt liv. Det var väldigt tydligt att före och efter. Så fantastiskt att det är Guds kärlek. Det så älskade världen, Gud världen, att han sände sin egen son. Alltså kärleken är att han älskade oss först. Mm, så där var du en tonåring som mådde inte så bra, hade ätstörningar, sa du, men Gud jagade efter dig och du fick bli möte av hans kärlek. Mm. Och nu vet jag att du bara sprider hans kärlek. Mm. Men du hade den här längtan efter att bli läkare och också det här med mission tidigt. Mm. Berätta lite, hur fick du de två att gå ihop, en kallelse till att vara läkare men också det här längtan efter mission? Jag tror ju det att Herren har ju en sån skräddarsydd väg för oss. Och det är det som är spännande ju äldre man blir. Yeah. När man kan se tillbaka på sitt liv och se hur Herren har förberett en för någonting långt innan. Och när man själv kanske inte alltid förstår vad det var han gjorde. Nej. Men när jag blev kristen när jag var 18 så tidigt så drogs jag till mission och jag visste inte riktigt vad det var. Nej. Så fullt ut och jag förstod inte vad det var som hände med mig, men jag minns att jag brukade gå på möten, så här missionsmöten, och de flesta var ganska gamla, kommer jag ihåg, och jag var 18 och det i alla fall då, det kan ju vara olika, men då var det de flesta var väl kanske i 50-60 års åldern, men jag drogs dit och gick på de här missionsmötena och förstod ju inte då att en helig ande, men nu kan jag ju se att det var en helig ande som märkte mig. Jag kommer ihåg att jag grät och var jätteberörd och mitt hjärta bara bankade. Och, det kan jag ju se nu och då förstod jag nog inte fullt ut vad som hände. Men så hade jag ändå en längtan att bli läkare också. Så den vägen som Herren ledde mig på, det var ju att jag tog uppehåll och åkte ut i mission. Ja. Så gjorde jag det och sen så fortsatte läsa till läkare och sen tog uppehåll igen och var ute i mission igen. Fortsatte läsa. Ja, så varvade jag. Så det var parallellt som att han tränade mig på två bitar. Mm. Ja, det är väldigt spännande att du kunde få ihop de här två sakerna samtidigt. Men jag vet att du hade hela tiden en dröm också. Du även utbildade dig till kirurg. Mm. Men att du gick igenom faktiskt en process där du fick ge upp din dröm. Mm. Hur var det? Hur gick det till? Kan Gud göra sånt? Ja, han gör ju det. För ibland tror jag att vi förstår ju inte alltid fullt ut hans plan. Nej. Och han har ju där även där. Det är ju en process av överlåtelse. Att lita på honom. Att våga släppa taget. Mm. Mer och mer säga att Herre, jag vill ha din väg över min egen väg. Mm. Jag var ju aldrig färdig kirurg kan jag tillägga. Men började ju utbilda mig till kirurg. Och det var den vägen jag tänkte. Yeah. Så jag tänkte att jag skulle bli kirurg och åka ut i mission. Mm. Och det är ju fantastiskt, det är ju verkligen. Ja, men det var nog inte den vägen han hade för mig. Nej. Och det hade ju varit min dröm
länge. Jag hade kämpat jättehårt för det. Ja. Men minns jättetydligt faktiskt. Jag stod och opererade med en äldre kirurgläkare. Och ja, väldigt tydligt. Bland de mer tydliga tilltalen jag haft. Det var nästan som en hörbar röst. Det väldigt, stod och opererade och hör hur Herren säger att Matilda, det här är inte den planen jag har för dig. Nej. Så att då sa jag upp mig ifrån det, den tjänsten. Wow. Och lämnade en lägenhet och det som jag hade. Och ja, åkte ut i mission heltid. Ja. Helt enkelt. Wow. Så att, du sitter här och du lyser när du berättar om det. Men jag tänker för dem som tittar och kanske till och med kanske står i en situation där de har haft en dröm och Gud kanske ber dem att de står just i den här processen av överlåtelse. På engelska säger vi surrender. Mm. Alltså att kapitulera inför Gud. Var det helt enkelt? Eller var det smärtsamt också? Ja, absolut. Det är ju en det är så lustigt det där, för det är en smärta, men det är också det bland det vackraste. Ja. Och jag tror att det man får komma ihåg, det är att alltså hur kan man överlåta sig det här, eller surrender då, eller att ge någonting till här, ge upp någonting. Det är ju svårt att göra när vi inte känner honom. Precis. Men när man lär känna honom och vågar förstå att dina vägar är bättre än mina vägar. Ja. Så att allting, jag brukar säga det när jag predikar någonstans, så brukar jag alltid komma in på intimitet, för att det är så grund till allt. Ja. Alltså hur ska vi kunna lita på honom? Hur ska vi våga släppa taget om någon dröm eller någonting annat eller vad som helst om vi inte litar på honom? Så det börjar ju med att lära känna honom, och ju mer vi lär känna honom, ju mer litar vi på honom och ju mer vågar vi släppa taget om våra egna vägar, ju mer vågar vi lämna kontrollen. Ja. Och det jag kan säga, jag sa faktiskt det i klassen idag, vi hade ju skola idag och pratade lite jättekort bara men om överlåtelse, och det jag kan ändå se att de, alltså hur Herren, det är ju en helig ande som jobbar i våra hjärtan, och han vet ju hur han ska leda oss i det. Men min erfarenhet är att de gångerna när jag har på ett sätt lagt mitt liv på altaret, eller du vet, överlämnat någonting, det har ju varit de starkaste stunderna. Ja. Det kan ha varit smärta i det, men det jag har fått har ju varit så vackert, för att det är som att, men Herre, jag ger dig ytterligare lite till. Och längtade jag att jag vill ge hela. Alltså my life is not my own. Nej. Och att få vara. Det är det jag längtar efter i alla fall. Att vara, leva. Så vill jag leva. Ja. Och så jag sa till eleven att de starkaste. Bland de starkaste gudstunderna jag haft. Det har varit när jag har legat kanske med ansiktet på marken. Och haft snor i håret. Precis, och gråt och panda. Som all mascara och rullit med ansiktet. Men att he is so worthy. Yes. Och det är ju det att ju mer man känner honom. Men du är så värdig mitt jag, Jesus. Wow. Och att man märker att det är först. Men du vet. Vetekornet som faller i marken. Alltså så ett life of surrender. Det är där livet också finns. Ja. Yeah. Som Paulus säger, nu lever inte längre jag, men Kristus lever i mig. Alltså det är det. Jag längtar. Jag längtar efter det. Ja. Jag vill leva så. Ja. Man blir så uppmuntrad och utmanad också. Lyssna till dig. Vi kommer höra mycket mer. Det är så fantastiskt. Men nu ska vi få lyssna till en låt. Och sen kommer vi tillbaka och få höra mer från Matilda. Och välkommen tillbaka. Jag sitter här med Matilda Löv. Och vi sitter och pratar om djupa saker egentligen. Att vandra med Gud, där det också innebär ibland att vi får lägga oss på altaret. Pratar vi om att även lägga ner våra egna drömmar. Och det är den process som du fick gå igenom och om igen. För du verkligen längtade efter att vara missionär. Vara ute på missionsfältet. Men Gud kallade hem dig till Sverige. Mm. Hur var det? Hur gick det till? det var inte helt lätt. Nej. Faktiskt. Jag trodde, men min längtan var, jag tänkte att jag ska åka ut till de onådda folkgrupperna. Det är ingen annan åker, dit kan jag åka. Ja. Och trodde att det var där jag skulle vara. Mm. Sen tänker jag ju att mission är ju både i andra länder och i Sverige. Precis. Men jag hade inget hjärta för Sverige alls faktiskt. Jag hade bott vid det här laget om flera år i andra länder.
Men då säger Herren att, ja, det är en ganska lång story, men för att sammanfatta den, att jag hade sett upprepat en syn hur en armé, alltså så att träna och rusta människor, så det var någonting som verkligen var på mitt hjärta. Och hade sett, ja, men hur jag hjälpte människor med skölden, just hade jag sett. Och, yeah. Ja, att jag visste att det hade att göra med att träna och rusta. Och hade tänkt att, ja, men det kan jag göra på missionsfältet. I andra länder då, inte yeah. i Sverige. Men så började Herren tala om att, ja, men Matilda, what if the army that you're called to train is the Swedish? Han talar ofta på engelska till mig, ja. Här, jag vet inte varför han gör det med mig också. Men tänk om den armé du ska tränas är svensk. Precis. Och att började så in. Ibland ställer han, eller ofta ställer Herren faktiskt frågor till mig när han pratar med mig. Och ja, det är väldigt pedagogiskt. Ja, han är ju pedagogisk, Herren. Och att han började visa mig att jag vill att du ska ha, alltså åka tillbaka till Sverige. Ja. Men för mig var det ett så pass stort steg att jag tänkte att, ja, men här är det så många som vill vara i Sverige. Och här har du någon som gärna hade varit någon annanstans. Ja. Men jag vill ju lyda och följa honom. För jag vet att hans vägar alltid är bäst. Och nu har jag verkligen ett hjärta för Sverige. Ja. Men jag hade inte det då. Men jag bad då, Herre, jag behöver verkligen veta att det är du. För det var ett så pass stort steg för mig. Jag hade bott så många år i andra länder. Och det han säger är att, Matilda, det är, på engelska igen nu då, men I'm about to move. Alltså jag kommer göra någonting i Sverige. Och så du menar på att Gud ska göra någonting i Sverige? Ja, jag tror verkligen det. Jag hade inte varit i Sverige annars faktiskt. För mig var det var så pass tydligt, du vet, att mitt hjärta var för andra nationer. Jag har ju fortfarande ett jättestort hjärta för mission. Men att han sa att, ja, men jag kommer verkligen göra någonting i Sverige. Och jag behöver alle man på däck. Det var faktiskt uttrycket han använde när han pratade med mig. Att alla behövs. Alla ska vara med. Och att det var som att jag upplevde att han sa att jag kallar hem människor. Jag upplevde att han sa det. Jag kallar hem dig nu. För att du behövs i Sverige. Wow. Och vara med i det som jag kommer göra där. Wow. Och jag var fortfarande så här att, okej, okay, det här. Jag upplevde att du säger detta, men jag behöver veta. Och är i Malawi när det här utspelar sig. I Mozambique och sen i Malawi också. Mm. Och jag har en konferens där och jättemycket människor och ute och, du vet, ber för människor. Och två dagar efter det här har hänt, när jag upplevt att Herren har sagt det, så är det en kvinna som har sån här huvudsjal på huvudet som de ofta har i afrikanska länder. Mm. Den är vit, men så är det en bild på den. Och, så jag har det här i huvudet med Sverige och att Herren kallar mig hem till Sverige. Men, och ber Herren om verkligen om tydlig, om en väg, att jag behöver veta att det är du, Herre. Och så ser jag då den här kvinnan har den här sjalen på huvudet. Och på den här sjalen så är det en bild. Och då är det en sköld. Och som jag delade här innan, så var skölden, för mig var det också mycket. Du vet, Herren talar ju till oss alla på olika sätt. Och han vet ju hur han ska möta oss. Och han vet ju vad han ska säga. Ja. Så han vet att han har min uppmärksamhet när jag ser en sköld. Men jag ser den här skölden, men det är inte bara en sköld, utan i skölden så är det ett gult kors. Wow. Och blå bakgrund, så svenska flaggan i skölden. Wow. Och sen är det en kungakrona ovanför skölden. Och sen är det två nycklar bakom den här sköldbilden. Och sen är det faktiskt ett M, och jag heter ju Matilda. Ja. Så det är ett M inuti den här skölden. Så det här är ju inte en syn, utan det här är en verklig riktigt. Bild på riktigt, som hon har den här bilden. Och jag vet inte varför hon har den bilden, men hon har den här bilden på den här sjalen. Och det var, jag visste, du vet att Herren, han vet hur han ska visa oss. Och där visste jag visste att det är dags att åka hem till Sverige. Wow. Och det var ju en sån bekräftelse också på det han hade sagt om att, ja, men jag är på gång att göra någonting i Sverige. Och det är dags för människor att behöva rustas och tränas och kliva in i det som han har lagt av våra liv. Wow. Så uppmuntrande att veta att Gud talar till en kvinna som är ute på mission, som är totalt fokuserad på andra länder. Han kallar hem dig för att han har en kallelse just nu för Sverige. Att väcka, sända, träna. Jag vet att det är lite de ord som ni använder där. Mm. Men när ni kom tillbaks, när du kom tillbaka, så du fick inte söka lägenhet eller jobb, men du fick ett telefonsamtal. Ja.
Berätta lite kort om det. Ja, nej, men när Herren kallade mig hem. Så det är ju det här som vi pratade om innan. Den här resan, alltså det att det är en resa av tro. Hur Herren visar oss hela tiden, du kan lita på mig. Mm. Mitt barn, du kan lita på mig. En god pappa. Yeah. En god pappa. Och du kan, alltså du, att vi kan lita på att han vill ta hand om oss. Han vill förse. Han vill beskydda oss. Ja. Och att det kan ju vara lite svårt för oss att förstå det fullt ut. Jag tror att där har han en resa för var och en av oss. Mm. Och för mig var den resan att han sa att Matilda, jag vill att du åker hem till Sverige. Och att jag vill inte att du söker något jobb. Mm. Och jag vill inte att du söker någon lägenhet. Utan jag har tagit hand, jag har redan ordnat allting. Så jag vill att du bara går i tro. Och när någon frågar att du bara ska säga att jag vet inte. Men att ja, Gud har sagt att han kommer ta hand om det. Mm. Och så gav han mig en bild och det han sa var att jag vill att du ställer dig på mina fötter. Du vet så här man kan göra när man är ett litet barn. Man ställer sig på sin pappas fötter. Precis. Och så håller pappa i händerna och så står man på fötterna. Och så tar ju pappa stegen, eller mamma, men ja, tar ju stegen och så barnet följer ju bara med. Wow. Och han sa det till mig, jag vill att du ställer dig på mina fötter och bara lita på mig. Och när du står på mina fötter, då kan jag ta riktigt stora steg så att det kommer gå fort. Så han sa att det kommer lägga sig till rätta snabbt. Så att jag kom hem och var hemma. Jag var hemma några dagar och sen åkte jag iväg igen. Men sen var jag hemma då så det var 3 dagar ungefär i Sverige. När jag hade hunnit landa så. Och då ringer telefonen och då är det en kvinna som hade fått mitt nummer. Av en bekant till min mamma. Som hade hört att jag var läkare och hade varit ute i mission. Och hon hade startat upp en vårdcentral på kristen grund. Och de ville ha läkare som var troende, som var varmt troende. Mm. Som sa att vi vill erbjuda dig en tjänst. Så jag bara okej. Jag ville egentligen kanske inte riktigt jobba som doktor. Men här började jag uppleva att Gud var ju i detta. Och, så han vet ju hur han skulle få min uppmärksamhet på att säga ja till det här. Så att, men hon sa att jag har en tjänst, men det är på en kristen vårdcentral och vi vill verkligen ha troende läkare. Och, eller kristen, byggd på en kristen grund ska man säga. Men så byggd på en kristen grund och så sa jag att men det låter ju spännande men jag har ingenstans att bo i Göteborg. Det här var Göteborg och det är väldigt svårt att få lägenhet. Och då sa hon att vi hyr ut en lägenhet i vårt hus så du kan, det ordnar sig så du kan... Låna, så på ett telefonsamtal fick du både jobb och lägenhet. Ja. Wow. Efter jag hoppas verkligen vi fortsätter med det här. Det är så spännande. Jag hoppas ni som tittar blir lika peppad som jag att våga lita på den här stora pappa som vi har. Mm. Nu ska vi gå över till call center med Ketty och sen kommer vi snart tillbaks. Vi pratar lite grann om givande och vi pratar om hur man kan så in i Guds arbete, i Guds verk. Hur man kan ställa sig också som ett förfogande för Herren. Du vet, man, ibland så, vissa kan åka ut och missionera, vissa kan åka ut och predika. Vissa kan stå och vara programledare. Men allting kostar pengar också för att vi ska kunna fortsätta och göra det som Herren gör. Och just nu vi här på TV Vision Sverige, vi vill fortsätta. Vi är bara i början av tjänsten här och bryter in en ny mark i Sverige. För att vi tror, vi har fått tilltal från Herren och vi tror starkt på att Gud vill komma och möta folket i Sverige. Vi vet att Jesus bara älskar sitt folk i Sverige. Vi vet att Jesus vill komma och ta ut fångna ur mörker. Han vill öppna blindas ögon. Han vill öppna dövas öron. Han vill bara sätta oss på en sån segerposition i Sverige som han har redan betalt för oss. Och jag tänker på det här just med Vision Sverige. Vi vill sträcka oss ut så mycket. Vi vill nå ut till alla olika nationaliteter. Alla olika religioner. Vi vill komma in där med den starka, lysande, skinande, verkliga Jesus. Du vet, det finns så många religioner. Och det finns ingen religion där en Gud som har dött för dig. Där en Gud som hängde på ett kors för dina synder. För en Gud som bara la ner allt för dig. Inte i någon annan religion hittar vi det. Och det är för att Jesus har en unik kärlek. Jesus har en speciell kärlek. Det finns många sånger vi sjunger. Ingen är som du, ingen rör mitt hjärta så som du gör. Jag kan söka i alla evighet och se att ingen är som du. Och jag tänker på det är så starkt. De där orden träffar mig varenda gång och jag menar dem varje gång
jag sjunger om. Och jag tror säkert att du som tittar på det här vet samma sak vad jag pratar om. Men också, har du ett hjärta för Sverige? Tror du på Sverige? Vill du att Jesus ska kliva in i Sverige och vi ska få ha våra palmblad där vi välkomnar honom och säger Hosanna i höjden. Där vi välkomnar vår Herre in i Sverige. Det är ditt och mitt ansvar, vi som svenska medborgare, vi som bor i Sverige, vi som är väktare på Sveriges mur. Det är vårt ansvar där vi välkomnar in vår kung Jesus. Och därför vill jag uppmana dig om att så in, stå tillsammans med oss, ge din gåva. Vi är så tacksamma för din gåva. Den betyder så mycket för oss. Men vi är också i stort behov av den just nu. Så bara så in din gåva, stå med oss, stå tillsammans med oss. Så välkomna vår kung Jesus in i Sverige. Amen. Och välkommen tillbaka. Jag sitter här och är totalt uppmuntrad av Matilda Lövs berättelse. Jag tror säkert ni är det också som tittar. Så Matilda, du har berättat hur du fått ställa dig på Jesus, på pappas fötter. Mm. Att lita på honom, komma tillbaka från missionsfältet, tillbaka till Sverige. Men att han hade en profetisk tilltal egentligen. Att han, det är Sveriges tid nu, han håller på att göra någonting. Och alla män på däck. Så nu har vi fått veta att du fick din lägenhet, ett jobb. Men ändå hade du den här längtan att träna människor och mission. Jag vet att förra året då började ni första gången med den här skolan. Scandinavian School of Missions. Berätta lite hur kom det till att du verkligen du kunde göra det som du drömde om. Ja, det var ju bara Herren kan jag säga. Det är så tydligt, jag kommer nog inte kunna hinna dela alla detaljer. Nej. Men det kan jag verkligen säga att det var Gud. Alltså det var hans, on his heart tror jag verkligen. Jag brukar säga det att det är hans skola. Ja, för du fick ett tilltal, Gud. Eller hur? Han talade till dig specifikt en gång till. Ja, precis. Så att alltså det som var, när jag kom hem till Sverige så drömmen och visionen som jag kände att Gud verkligen har talat om, det var ett... En missionsbas faktiskt, en träningsplats, ett center av både lovsång, tillbedjan men också skolor där folk kunde rustas och tränas. Och jag kände, oj herre, den här visionen är jättestor, vart börjar man? Och också att det är så viktigt här med tajmingen, Guds tid, att ofta om man har lite så en profetisk gåva eller har fått tilltal så kan det ibland vara många år fram. Och man kanske ser någonting själv också, man känner det här, men det svåra kan ju ibland vara, vad är Guds timing där och hitta i det? Och det är inte alltid lätt. Men det som hände för mig var att jag fick ett profetiskt tilltal av en andlig mamma till mig. Som bor i Holland, som har ett lighthouse, heter det, ett ministry där. Och hon och hennes team profeterade över mig och de var väldigt tydligt så att Matilda, nu är det dags liksom att starta upp. En vision som Gud har gett dig och ett helt team kommer komma samman. Och inom ett år så kommer du inte, you won't even believe what will happen, that will happen. Alltså du kommer inte ens tro allt som kommer hända inom ett år. Och när jag kom hem då till Sverige så jag upplevde att det här kan låta roligt. Men jag kände att att det var som att jag var gravid, andligt gravid med en vision. Och att som var på Guds hjärta men som han hade också villat skulle ske här på jorden. Och jag kände att börjar inte jag kliva in i det här nu så är jag olydig. Att jag, jag måste starta. Även fast jag inte riktigt vet hur jag ska starta. Och börja ta små steg i tro. Jag tror att det är en nyckel. Det är att vara alltså, trofast i det lilla. Och så Herren gör ju det stora. Men så började så smått. Och började gå på den riktningen som jag upplevde. Och såg hur Herren... Ja, men satte samman ett helt fantastiskt team. Ja, för jag vet du har en grupp män och kvinnor som verkligen står runt omkring dig. Du behöver inte göra detta ensam. Vi gör det ihop, verkligen. Och vi tror på det att det är det vi kallade till. Vi är ju Kristi kropp tillsammans, men som också hade förberetts. Du vet, med liknande vision och liknande längtan. Och se hur Herren bara väver samman det här har ju varit helt fantastiskt. Så att det kom ju samman. Vi kom ju samman som ett team på ett Gud handplockade personer. Så vi är ju 8 stycken nu. Så vi kom ju, det var ju bara det, var ju ett mirakel hur det kom samman.
Men sen det roliga är med hela, det var ju ganska mycket motstånd som det ofta är. När man kliver in i någonting som Gud har så är det ofta lite motstånd. Men se hur Herren, du vet hur han försåg, vi hade ingen byggnad. Och berätta lite om det. Ja, jag vet ju, den första skolan, nu är vi på andra skolan, men den första skolan så, vi hade ingen byggnad. Det var mycket där, mycket turbulens kring hela skolan och ja, hela den biten. Så fick jag ett ytterligare profetiskt ord av en nära vän till mig. Och då säger hon, Matilda, inom en, alltså, om en vecka så kommer du ha en byggnad. Ni kommer ha en byggnad. Wow. Och då var vi inne i juli månad. Och skolan skulle börja i september. Wow. Så att det så var ingen byggnad. Nej, och det var väldigt mycket, många sådana bitar där Herren var. Det var så tydligt att han sa att det kommer, delar jag alla vittnesbörd så kommer det vara så tydligt att det här är Gud som ligger bakom. Ja. Och det var så han ville ha det. Ja. Men det som i alla fall då, så vi hade ingen byggnad och eleverna kunde fortfarande inte ens anmäla sig till skolan för det var mycket, mycket som hände där. Men i alla fall så fick jag det här ordet att om en vecka så kommer ni kommer ha fått en byggnad. Och så kom på natten så drömmer jag en dröm och då hör jag ring Robert, det är en vän till mig som jag känner lite grann men inte jätteväl. Och så jag drömmer om en byggnad i drömmen. Och sen så vaknar jag med, ring Robert, så vaknar jag upp. Och jag tänker, okej, herre. Så ringer min vän då Robert och berättar för honom. Ja, herren har gett mig och ja, mitt team nu då. Men vi har en vision om en skola, en träningsplats där människor ska få rustas för, och, ja, för mission. Men också väckelse i Sverige. Och delar med honom och säger, det är inte så att du råkar ha en byggnad. Jag visste att han hade några lägenheter, men inget annat visste jag inte om. Men då visade det sig att då har ju han en lokal som var perfekt för vår första skola. Och som var ledig dessutom. Så att det var ju så fantastiskt att se hur Gud bara satte samman. Och fick dessutom pengar av en vän. Samma dag när det hade gått exakt en vecka så fick en vän som betalade hela hyran första året. Eller första skolåret då. Så att det var fantastiskt att se hur Gud försåg så många bitar, om igen. Wow. Då var det verkligen på hans hjärta, när Gud säger något, då förser han. Oh. Men han är oftast just in time, eller hur? Det kan man säga. Ja, men jag tänker när du berättar att just det här vikten med det profetiska tilltal, hur viktigt det är att vi står på Guds ord, vi står på det han säger till oss, en tränare, men ibland behöver man det här rhema-ord, någonting som kommer in precis i stunden som hjälper oss så att vi inte går snett och vet när det är Guds timing. Ja, nej men verkligen. Och det är så, jag tror att vi behöver få tillbaka det in i kristenheten. Alltså, vi är ju tänkt att leva både i det övernaturliga. Ja. Gud är en övernaturlig, alltså så att jag tror att det är tänkt att vara en del av det kristna livet. Men också att vandra med honom. Han vill ju vara del av våra liv. Han vill ju leda oss och guida oss så att se Kristi kropp fungera tillsammans. Och någon som gav pengar och någon som gav ett profetiskt ord. Och du vet, se hur allt kommer samman. Men det var roliga var att när vi sen, det här jag sa att det var, fick många ord av det också. Folk såg att jag ser en så konstig bild. Men jag ser en kvinna som är gravid och på gång att föda. Och de bara, jag förstår inte den här bilden. Men jag förstod ju vad det handlade om. För jag kände ju det, att det var, det var en vision som Gud hade gett. Och det roliga var att sen sa Herren, Matilda, när började det här? Jag var ute och sprang faktiskt. Och sa han, Matilda, när var det här startade? Ja. Och det hade ju varit många år Gud hade talat om det. Men när det verkligen var, att det var någonting som blev fött så. Eller att jag kände att oj, nu hände någonting. Det var ju när jag fått det där profetiska ordet. Wow. Som var i november då. 27 november var det. Och så sa han, jag vet hur räkna veckorna. Så jag började räkna veckorna. Och så såg jag dagen. Då hade vi bestämt en skoldag och så. Och då var det skoldagen. När den började så var det exakt. Då blev det 40 veckor som hade gått då till skoldagen. Började första skoldagen. Och det är ju en normal graviditet. Så Gud är ju så här i detaljer. Han har ju humor kanske. Han kan ju gilla. Men att se då. Så startade upp. Ja, och mycket mer vittnesbörd. Men första skolan. Och inom ett år då, som var ordet. Att inom ett år. Du kommer inte tro. Alltså du kommer vara förundrad över allt som kommer hända. Ja. Så inom ett år från det första profet. Eller inte det första. Men ett av det här ordet då. Där allting startade. Så hade ju första. Vi hade kommit samman som team. Vi hade haft den första skolan. Och vi var ute på missionsresor. Wow, fantastiskt.
Vi kommer få höra mer och vi också kommer ta in Mike Boye igen. Då har vi både två här i studion. Vi kommer be för ni som tittar. Men först ska vi lyssna till en sång. Hej och välkommen tillbaka. Så nu har jag med mig i studion både Matilda och Mike. Vi får tillbaka dig, Mike. Jätteroligt. Det har varit en fantastisk kväll. Jag känner mig väldigt uppbyggd. Jag hoppas ni som tittar också. Men kvällen är inte över än. Vi kommer be. Men Matilda, om vi bara avslutar det här med skolan som du har berättat om. Vill du bara berätta kort, hur ser en vanlig dag, vecka ut på Scandinavian School of Missions här i Göteborg? Ja, den kan faktiskt se ganska olika ut. Okay. Men de orden som Herren gav oss, det var att väckas, tränas och sändas. Mm. Så att väckas intimitet med Herren. Och tränas och rustas i sina gåvor och sen också att sändas ut i det som han har lagt över, ja, men över varje elevs liv. Mm. Så att vi har mycket tid i tillbedjan, mycket tid i Guds närvaro. Jag tror att det är det som är grunden och början. Alltså så, det är grunden till allt helt enkelt. Ja. Men sen har vi lärare som kommer och undervisar, många internationella talare. Och som sen också brukar, ja, men be för eleverna. Mycket tid för men profetisk betjäning, bön. Vi har fördelen av att vara en väldigt ganska liten skola, vilket gör att de här talarna kan ju be för varje elev, vilket är ganska unikt men också väldigt roligt. Sen har vi mycket tid om gemenskap, också praktisk tillämpning. Försöker träna eleverna att höra Gud. Mm. Evangelisation. Ja. Så mycket. Ja, jätte. Och så väckas, tränas och sändas. Jag tänker det har varit lite temat för kvällen egentligen. Vi har haft Mike här som berättar om hänhuttarna 1700-talet som blir uppväckt också. Mm. Jag nästan håller på att säga från de döda, men från deras oenhet och även att många fick fly för sitt liv på grund av sin tro. Mm. Men Gud väckte dem genom bön, tränade dem i det här platsen där de var och sen också sände dem ut som missionärer. Mm. Hur tänker ni två? Ni båda har pratat rätt mycket ikväll just om Sverige. Det känns som det är hopp för Sverige. Mm. Det har varit min känsla. Vad tror du, Mike? Men jag tror det. Alla människor är en bön bort från Gud. Mm. Vi vet inte om det är fler, men det är min övertygelse som jag går på att det är så dumt att sluta be för människor. För vi vet inte om det är, liksom, tänk om det hade varit nästa bön som fick dem att börja tro. Ja. Så det är min inställning till människor. Och varför vill vi att människor ska bli kristna? Varför lägger vi ner våra liv för det? Ja, men det är ju för att vi har upplevt Gud och vill det för alla människor. En vän till mig som brukar säga, men om man hittar ett riktigt bra svampställe och någon frågar, ja, men vart var det? Ja, det är bortåt Alingsåshållet. Då blir man liksom väldigt diffus. Mm. Men ifall någon frågar, men kan du berätta någonting om Gud? Då blir man väldigt konkret. Det är klart det finns hopp för Sverige. Ja, och det har också varit så mycket tema ikväll, tänker jag, just det här med intimitet, att allt först får uppleva Gud själv, att vi får möta honom, bli drabbad av hans kärlek, av hans godhet och att få bli förvandlade. Och då vill vi sen dela med andra. Tror du, Matilda, att Gud kan sända ut missionärer på nytt från Sverige? Vi har ett arv i Sverige av att sända ut missionärer. Vad tror du om det? Mm. Nej, men absolut. Det är ju det du säger, Amanda. Så att Sverige har ju ett otroligt rikt missionsarv. Vi har sänt ut, alltså ett av de länderna som har sänt ut mest missionärer, om man då tittar på procent hur stort landet är i befolkningen. Och jag tror att verkligen att det är det Herren vill väcka igen. Ja. Att sända ut missionärer både från Sverige in i Sverige. För att missionärer är ju var sänd. Ja. Men sen också från Sverige ut i nationerna igen.
Ja, det tror jag så på Guds hjärta. Ja. Och jag längtar efter det. Du vet, i början, när de här, den stora missionsvågen gick ut från Sverige, då stod ju folk, unga människor stod i kö för att bli utsända. Wow. Fast de visste att de förmodligen skulle dö. Ja. Så var det en kö för att få bli utsänd. Wow. Och den överlåtelsen till Herren, den här längtan att man säger att, ja, men Herre, jag vill gå vad den kostar mig. Mm. Jag tror att Herren vill väcka det igen i vårt land. Ja. Mm. Och jag vet i det här med Sverige 365 att det är, jag har hört att det är en av de sakerna som Gud har talat, just det här koppling med bön och mission. Mm. Vill du dela? Vi har ju ett antal samarbetspartners som på olika sätt gör det här känt och finns med och stöttar arbetet. Mm. Och det vi märkte väldigt tidigt var just att det var olika missionsorganisationer och både internationella och lokala eller nationella missionsorganisationer, vilket vi ser, ja, men det är precis som du säger, det, ja, återigen som du sa tidigare, tajmingen, vi vet inte när, men som jag sa innan, varje människa är en bön bort från Gud, så att varför inte redan idag leva som att det är här nu, och så är det upp till Gud och bestämma när det sker. Ja. Jag tänker mig till att det är kanske några som har lyssnat ikväll till oss som bär på en missionskallelse här i Sverige. Men kanske kämpar med det. Man vet att du har pratat om tajmingen, överlåtelse, kostnaden. Det var vi inne på också när de fick de första missionärerna med händerna. Mm. Det kostar, men det finns inget som är så underbart när man har väl lagt sig på altaret. Och skulle du vilja be för tittarna en bön för dem som är kallat och även be ut att Gud ska sända på nytt missionärer ut från Sverige. Mm, det gör jag gärna. Ja. Så jag ber, Herre, jag ber att du rör vid hjärtan. Herre, jag tackar dig för att du är den som kallar. Och jag ber nu, Herre, för alla de som tittar, för de som känner att deras, ja, men hjärtan bultar, att de ska få bekräftelse här att du gör det tydligt för dem, Herre. Hur det ska se ut, när tajmingen är, vart de ska åka. Herre, jag tackar dig för att det är någonting som jag verkligen tror att du gör. Och jag ber, Herre, att, att de som du kallar ska få känna det, Herre. Jag tackar dig för den unga generationen, Herre. Som du lägger på deras liv, Herre, deras hjärtan. Att vi vill gå, vi vill vara med i det du gör. Och Herre, jag ber välsignelse över alla som tittar, Herre. Herre, tackar dig för att jag ser det. Han är den som kallar dig. Han är den som kallar dig. Mm. I Jesu namn. Amen. Mm. Amen. Mm. Amen. Och Mike, skulle du vilja be för dem som tittar, som gör kämpar med det här med bön? Vi var inne på det, att vissa människor tycker det är tråkigt. Och det kan vara en väldig kamp ibland. Att bara komma igenom och få möta Gud och uppleva honom på nytt. Skulle du vilja be för dem som tittar, som kanske kämpar med det, och även att människor ska bli nytänd att gå in i bön? Absolut. Tack, Fader, Jesus, att du är så mycket mer intresserad av oss än vad vi någonsin kan vara av dig. Att vi kan inte vända oss mot dig, för du är redan vänd mot oss. Det är på ditt initiativ vi möter dig. Jag ber Jesus, kalla oss till dig. Helige Ande, dra oss till Fadern. Jag ber att du bryter alla hinder som människor känner för att närma sig dig. Och jag ber att du sänder en initiativförmåga och en kreativitet till människor att möta dig på helt nya sätt. Jag tackar dig för att du tål så mycket mer än vad vi tror. Jag ber att ingen ska känna sig begränsad i sitt böneliv, utan tvärtom. Om du älskar att vara ute och pilla i trädgårdarna, men gör det till Jesu ära och med han i hjärtat. Om du älskar att vara ute och promenera, men gör det och småprata med Gud under tiden. Om du älskar att sitta på en pizzeria och känna doften och äta den här goda pizzan, men gör det
och tacka Gud för det. Möt Jesus där du befinner dig. I Jesu namn. Amen. Amen. Tack så mycket, både Mike och Matilda. Det är verkligen Sveriges tid, hör man ikväll. Både bön och Gud håller på att träna en armé som han vill sända ut. Men inte bara en armé, det är också hans barn. Mm. Det har varit otroligt uppmuntrande att ha er med i studion. Jag hoppas verkligen att vi kommer ha er tillbaka och höra mer vittnesbörd, särskilt efter det här året av bön och allt som sker. Och Matilda också, vi bara be att allt ska bli fantastiskt i de veckorna som du har kvar i skolan. Så tack Matilda att du har varit med mig i studien. Och tack Mike att du har varit med mig. Tack själv. Och jag vill också bara säga tack till alla ni som har varit med. Vi uppskattar så otroligt mycket ni som stödjer oss i bön och genom era gåva. Det är ni som gör att programmet blir någonting. Vi gör detta för er för att vi vet att Gud älskar er. Så tack så otroligt mycket att ni har varit med, och vi ses en annan kväll.